Ett gäng som har gjort en webbplats som är pedagogiskt uppbyggd och den levererar en visuell manual för den vetgirige. Vinnaren är... Oj, vänta. Nu, The New Coder! .se! Här kommer gänget ifrån Sundets Perla, Helsingborg. Här börjar kontinenten. Tågarna traskar upp här på sina skånska ben för att ta emot en varm kram av mig. Grabbar, nu måste ni berätta mer om er webbplats. Var kommer liksom idén ifrån? Och så blir ni alldeles tysta. Jag vet att ni vet. Vi ville testa något nytt och vi har aldrig programmerat innan, så att vi tänkte vi försöker. Det var svårt i början, men ja. Det var just det att det är svårt att börja programmera om man inte vet var man ska börja någonstans. Och ja, med vår hemsida så hoppas vi att folk ska kunna veta hur man tar de första stapplande stegen mot att bli en hacker eller vad man nu ska bli. Ja, har ni tänkt er att bli det? En sån här riktig teknik? Ja, någonting med programmering är nog inte helt omöjligt. Mm. Mm. Ni kanske har förberett något som ni vill säga, tacka någon eller? Ja, vi skulle dans, kanske. Nej. Vi skulle vilja tacka webbstjärnan för att vi har fått ta in på ett webbhotell och fått inreda det. Och så skulle jag även tacka Matt som har ett Twitterkonto som hjälpt oss med marknadsföringen. Har ni haft mycket träffar? Har ni haft många som har använt er den? Liksom? Jo, ja. För det som är så coolt, det är ju att ni dokumenterar att ni själva också har lärt er precis samma sak. Ni vill verkligen lära det som eller lära andra samtidigt som ni lär själva. Det gäller bara att ligga en lektion före liksom, så klarar man det. Ja. Fantastiskt. Stort grattis. Bra jobbat, Tåga!